Ja. Ska ni inte svara på... Nej. Sen. Säg gärna namn. Jag heter Sofia Palm. Och det här är 511 gången jag är här. Men förra gången jag var här så skickade jag en skrift. Den har vi fått. Kan jag få bekräftelse för det? Kan jag få en bekräftelse att ni har fått? Att vi fick det du överlämnade till oss. Ja, har alla här fått den? Ja. Jag gjorde en begäran också. Så det var en form av delgivning. Och jag vill ha svar. Ska jag få svar? Nej. Jag är inte med. Svar från förvaltningen eller oss? Från er. Det är ni som har beslutande rätt över vad den här förvaltningen gör. Det är ju ni. Ta din tid. Ja, men jag får ju inte prata efter, så jag ställer ju frågor nu. Jag ställer frågor. Jag har lämnat 160 sidor av bevisning där det visas utan rimligt tvivel vilka övergrepp ni begår mot Elias och Lukas och mig. Jag vet inte ens om mina barn lever. Det vet du. Ni kan inte ens svara på det. Det är ett otroligt övergrepp. Jag har begärt att ni ska tillsätta en expert. Jag har begärt att ni ska lex Sara anmäla de här övergreppen. Jag vill ha svar. Nu. Vi kan inte prata om de ärendena som vi har sagt flera gånger. Ni kan inte prata aldrig. Ni svarar aldrig i telefon. Ni svarar inte på mejl. Ni kan svara om ni kommer, svara mig. Jag vill ha, om ni inte väljer att agera så får ni göra det på annat sätt. Då får ni ta ett beslut. Kan ni ta ett beslut som jag kan överklaga i så fall om ni inte kan tänka er att agera rättssäkert enligt förvaltningslagen? Va? Jo, det kan man svara på. Det är inte sekretess om ni kan agera. Det är inte sekretess på det. Sekretess handlar inte om det. Ni kan svara. Och jag vill ha ett svar. Ska ni agera? Agera. Ska ni ge mig ett överklagbart beslut? Det är ni som beslutar. Förstår ni det, eller? كأن على رؤوسهم الطير. Jag vill ha svar. Jag vill ha svar. Jag vill ha beslut. Jag vill att ni agerar. Ska ni agera? Det här är en fråga. Har du svarat? Du är klar. Har du pratat klart, Sofia? Jag väntar på svar. Passa gärna. Som vi har svarat flera gånger så kan vi inte gå in på ett sekretessärende. Det här är ingen sekretess som ni kan agera. Svaret, vi kan inte svara. Så det är vårt svar. Ja, men jag vill ha ett beslut. Jag vill ha beslut. Det är ni som beslutar. Det är ingen sekretess som ni kan besluta.
Alltså kan ni en sekretesslagen? Det här omfattas inte av sekretess om ni kan ta ett beslut. Ni förstår det va? Ja, ja. Tack. Då så. Då tänkte jag ge ordet över till... till mig. Ja, vill du också? Ja. Hej, mitt namn är Suleyman och ursprungligen kom jag från Palestina. Jag har 3 barn. 2 av dem är bortprövade av socialtjänsten i Norrköping. Nu hade jag flyttat sedan 2 år ungefär till Högdalen. Då har de ansvar för mig, för mina barn. Jag har ingen kontakt med mina barn här i Sverige sedan 2,5 år. Jag vet ingenting om dem. Det är nästan precis som Sofia. Barnen togs utan stödbidrag, utan konkret anledning, utan bevis, utan bebrodat bevis, utan ett beslut. Nu kräver jag också ett beslut. Och jag kräver också att barnen ska komma tillbaks omedelbart, för barnen vill ha deras pappa. Barnen saknar deras pappa. Det är inte bara barnkonventionen är bara ett lapp som klistras på väggarna och så ingenting följas. Och sen när det gäller barnens bästa så har jag också en dotter i Gaza. Vi har sökt till Migrationsverket på familjeanknytning till min dotter, så tänkte Migrationsverket att barnens bästa är att min dotter ska stanna i Gaza. Men däremot när de hade stulit mina barn här i Sverige så anklagade de mig på att du kanske vill ta dina barn till Gaza och försvinna, trots att jag har aldrig rest med mina barn utanför Sverige. Det har börjat med en felaktigt oroanmälan från skolan, så skolan med socialtjänsten, med mamman som är min ex, tillsammans hade de tagit barnen och försvunnit helt och hållet. Så nu sedan 2,5 år vet jag ingenting om mina barn. Jag vet inte om de lever. Jag skickar också brev som kommer tillbaks öppet. Alltså varför ett brev som pappan skickar till sina barn kommer tillbaks öppet? Vilket lag som säger att man ska öppna ett brev när man skickar ett privat brev till sina barn? Och sen det som jag krävs är att ni ska följa barn. Vården ska inte vara längre än nödvändigt. Ni har till uppgift att omprova och se till att följa lagen och att barnen ska komma tillbaks om vården är inte längre än nödvändigt. Ifall det kallas för vård. Ni kallar det för vård. Ja, vi kallar det för kidnappning. Och på riktigt, alltså det finns ju föräldrar också, det handlar inte om Sofia. När jag ser Sofia, följt Sofia sedan 2,5 år och följde också andra folk som har med enskilda Östaventör att göra, vilket även deras länder var involverat i ärendena när det gäller bortrövning för barnen av enskilda Östaventör, så är det skandal på riktigt. Skandal. Vi har följt lagen, vi var väldigt lugna. Vi har inte gjort något fel. Vi har använt oss av våra yttrandefrihet. Vi har gjort demonstrationer. Vi har följt lagen till prick och punkt. Ingenting har hänt. Vi fick ingen upprättelse. Våra barn fick inte upprättelse. Våra barn lider av den här separationen. Vi har blivit splittrat. Våra barn misshandlas psykiskt och fysiskt, och mentalt och andligt på alla möjliga sätt. Jag menar, varför Sofias barn ska inte vara tillsammans? Varför syskon ska inte vara tillsammans? Vad är barnens bästa i detta? Varför ska inte barnen ha rätt att kontakta deras föräldrar? Varför alienerar ni barnen när ni tar dem? Är inte ni har till uppgift att ge barnen och deras föräldrar stöd och hjälp som kapitel 1 i socialtjänstlagen
är det inte barnens bästa att de ska vara i trygghet? Varför ser vi jättemånga kriminella barn som skjuter varandra på gator, skjuter vuxna? Det är allting på grund av att ni stämplar på socialtjänsten anställda utan att ni går igenom orden, vad de skriver, vad de, om det är sant, om det är riktigt, om det följer lagen eller inte. Och sen är det, säger ni att vi litar på våra anställda. Tack. Tack. Kan någon annan som vill också ha prata? Nej. Då kan jag ge ordet över till Michaela Kandegren för upprop. Tack. Hassan Jama. Ja. Peter Backlund. Kommer vi få svar eller bara vi snackar ja. Bara? Alexander Petersson. Ja. Ingela Edlund. Ja. Mikael Hankvist. Ja. Cecilia Hellström. Ja. Peter Dankvist. Ja. Gustav Johansson och Hans Linder. De har de kör gaslighting. Ja. Typ. Alltså, de svarade ju inte. Jag bad dem svara. Alltså offentlig och sekretesslagen har ingenting med det här att göra överhuvudtaget. De gömmer sig bakom den. Bakom sekretess. Det här är inte sekretess som de kan. Maria Savon. Nadine Fackro är inte här, va? Hon har fått förhinder. Hon har förhinder. Stefan Holm. Ja. Och då går Aura Baila in som ledamot för Moderaterna. Tack. Omgänge med barnen är så, deras ansvar. Då kommer jag öppna kvällens sammanträde. Det gör med ärende 1 som är val av justerare och dag för justering. Förslaget är ordförande och första vice ordförande den 24 september, tisdag. Kan vi godta det? Ja. Ärende 2 är fastställande av dagordningen och ni ska ha 22 ärende totalt. Kan vi fastställa dagordning? Ja. Ärende 3 är medborgarförslag om flera offentliga toaletter. Ordet är fritt. Varsågod, Kristina Öberg, Socialdemokraterna. Jag ska inte gå in i sak för medborgarförslaget här, utan jag ska bara be att tacka förvaltningen. För att för ett bra tag sedan så satt vi i presidiet, alltså ordförande, vice ordförande och jag, i träff med nämndens pensionärsråd. Och där lyftes en önskan om att ett äldreperspektiv skulle kunna tas in i tjänsteutlåtanden utifrån stadens övergripande styrdokument i det området. Och nu ser jag att det blir verklighet och det tycker jag är värt att tacka för. Tack Kristina. Är det någon annan som vill yttra sig? Nej, kan vi gå till beslut? Ja. Ja, här har vi bara ett förslag och det är förvaltningens nämndens mening och bifalla förvaltningens förslag till beslut. Ja. Det är så. Ärende 4 är skrivelse om förebyggande åtgärder och akuta insatser. Ordet är fritt. Henrik Birro, Moderaterna. Varsågod. Tack. Ja, det börjar med att vi har en... hörs här. vi har ett särskilt uttalande om vår skrivelse till förebyggande åtgärder. Och vi vill igen påtala vikten av att det finns förebyggande åtgärder och att vi ständigt utvecklar och förfinar de åtgärderna. Och det är framförallt det som vårt särskilda handlar om. Som kom lite sent. Tack Henrik. Ordet till fritt. Kan vi gå till beslut? Ja. Ja. Här har vi ett förslag till beslut och det är förvaltningens eller nämndens mening att bifalla förvaltningens förslag till beslut. Ja. Finns det så? Här anmäler vi ett särskilt uttalande från Moderaterna. Stämmer det? Ja. Så. Då går vi vidare till ärende 5 som är Tassajav-rapport 2 för året 2024. Enskild årsavgångtör ska finnas nämnd.
Ordet är fritt. Peter Backlund, ibland är varsågod. Ja, hörs jag? Bra. Nej, men vi har ju lagt en lapp på tertialen från Liberalerna. Han bryter alltså mot lagen mitt här. Ja, vi kan. Det här är alltså sekretess. Och då är det ju så att vi måste ändra namnet Gustav Johansson till Henrik Wierus. Jävla lögnare. Och vi konstaterar att det är ett underskott. Vi vet att det kommer att bli ett underskott det här året. Det handlar om framförallt avdelningen barn och unga, socialomsorg. Och det är ju placeringar i hög grad som det handlar om. Det är därför de har underskott, ekonomiskt underskott. Det underskottet kommer inte gå att klara av. Förstår ni? Helt enkelt. Sen är det naturligtvis så att vi har fått en ekonomisk dragning. Det händer saker i förvaltningen som är viktiga för att få ner underskottet totalt. Fortfarande är det i dagsläget ungefär 30 miljoner, men egentligen så är det ju barn och unga som står för det stora underskottet på 38 miljoner. Så de andra avdelningarna egentligen sammantaget går ju plus faktiskt totalt. Sekretessen hindrar aldrig en part i ett mål eller ärende tar del av en dom eller ett beslut. Jag ville ha ett beslut och de snackar om sekretess. Ursäkta att jag avbryter Peter. Jag måste be er att vara tysta när nu politikerna debatterar ämnena. Alltså jag måste bara få jag säga. Jag har inte fått svar på våra nej, frågor. Alltså jag ville ta fram att det är så här att sekretess. Att lämna salen. Men ni har inte sekretess. Jag vill bara säga det. Det står i lagen att ni har inte sekretess. Tack. Då får ni gå. Ja, visst. Var ska vi gå? Vi får gå lämna salen. Varför? Ni stör oss. Ingen som stör dig. Du stör oss. Vi pratar medan andra försöker prata om ärende så. Det är ni som stör oss. Ni kom. Så tack. Det är ni som hade stämplat och tagit våra barn med felaktiga uppgifter. Vem som stör vem? Och bryter mot lagen. Sekretess. Ja, jag tog fram lagen. Ni kan berätta om beslut. Och ni ljuger. Ni ljuger. Så är det. Ni ljuger. Så är det. Man tar barnen och ljuger framför alla. Vet du, jag måste bara få säga en sak. Alltså, kolla själv. Det står här. Nej, men alltså så här. Han säger sekretess. Han säger sekretess. Här, kolla. Först här. Du kan ju kolla själv. Partsinsyn, ser du? Sekretess. Just nu i mitt arbete så kan inte jag yttra mig. Tack för kaffe. Tack snälla. Har jag hämtat något och glömt något? Nej. De ljuger och bryter mot lagen. Ni var snälla. Ni...